Välkomna allihopa till Clarion Stockholm där Internet-Sverige har samlats. Internet-Sverige, säg hej till publiken! Hej! Fantastiskt, vilket drag. Det här är alltså uppladdningen inför den 22-24 oktober när vi ska samlas på internetdagarna på Stockholm Waterfront. Och vi ska försöka förbereda det här lite grann och ladda lite grann inför det. Och vem är bättre att ladda med än min älskade trätosyster Ann-Marie Eklund och Winder från .se? Hej Jocke. Välkommen. Vad är det vi brukar bråka om? Ja, vi brukar väl framförallt bråka lite om din enögda syn på Apples förträfflighet. Förstår inte alls vad du menar. Ingen aning. Och virusskydd och sånt. Virusskydd, att inte det behövs. Och andra säkerhet i trams. Nej, nu överdriver jag. Ja, egentligen tycker vi ju. Vi tycker likadant. Ja, för det mesta. För det mesta. Jag kan säga också att vi hänger naturligtvis på Twitter. Så att vill ni att vi ska försöka lyfta upp någon fråga eller plocka in er i diskussionen, så är det bara att twittra på hashtaggen IND12. IND12 är den som gäller. Och det här livesänds, vilket ni förmodligen har märkt på internetdagarna.se. Men det är väl lika bra att vi rullar igång egentligen och introducerar vår första gäst. Välkommen till studion, Daniel Westman. Tack så mycket. Roligt att vara här. Kan man kalla dig för Mr. IT-rätt i Sverige? Det vet jag inte, men det är inte så många som håller på med det, så att en av dem är jag. Men det är inte så många som vågar säga något om det. Nej, precis. Det är inte direkt glasklart vad som gäller, om man säger så. Nej, varför är det så? Att det inte är glasklart vad som gäller? Eller? Det är ju en ny miljö och lagarna är ju många gånger tillkomna långt tidigare och de ska tolkas och tillämpas. Ibland ger det inte alltid riktigt ändamålsenligt resultat och då måste vi ändra lagarna och sånt tas tid. Och sen ibland så kommer det gamla såna här grånade juristprofessorer och vänder allting upp och ner och kickar igång typ Creative Commons och sådär. Och Lawrence Lessig ska du ju få lov att hålla låda med. Absolut, det ska bli jättetrevligt. Lawrence Lessig är ju, för de som inte känner till det, juristprofessor från USA. Och han är ju känd för flera saker. Den första bok han skrev heter ju Code and Other Laws of Cyberspace. Kanske är den bästa boken, tycker jag egentligen. Där han talar om det här att samspelet mellan juridik och tekniken som styrmedel i samhället. Alltså att teknikutformningen styr och påverkar vad vi kan göra och inte göra, men det kan göra lagarna också. Hur ser det här sambandet mellan det här ut? Han slagkraftigt talar ju om att det finns East Coast Code, som är lagstiftaren som sitter och skriver den koden. Och sen är det West Coast Code, det är ju programmerarna i Silicon Valley då. Och så att säga, samspelet mellan det här, det har inte alltid varit full harmoni mellan det då. Så. Det är lite intressant just det här med att lagstiftningen hänger inte med, säger man. Men ja, det kanske inte är meningen heller. Nej, absolut. Det är inte så enkelt heller bara att man kan säga att lagstiftningen heller alltid ska anpassas. Ibland är det ju så att tekniken måste anpassas till juridiken, men ofta kan det ju vara så också att det tar ett tag innan juridiska normer sipprar igenom i teknikutformningen och sådana saker, att man så att säga bygger in juridiskt godtagbara lösningar i tekniken. Och det är bara att ta bara elektronisk signatur. Ja, Nej, men och sådana saker kan vara ganska tidigt ute med och prata om det, liksom, alltså styrningen av internet också, att det är en maktfråga och sånt där långt innan. Det här var ju 98 kanske, det är ju en evighet i internetsammanhang han skrev om det här. Och liksom, nu ser vi den här diskussionen om vem kontrollerar nätet, vad är det för organisationer som vill ha inflytande över hur fungerar egentligen tekniken. Det är ju maktfrågor och det påverkar direkt yttrandefrihet och såna här saker. Så att han var tidigt ute med att peka på det perspektivet, så det ska bli väldigt roligt att ha honom här. Okay. Men för många är han ju mest känd kanske annars för sina skriverier om upphovsrätt och kravet på att man ska ha en mer balanserad upphovsrätt som är så att säga, mer verklighetsförankrad och mer anpassad för den värld vi lever i nu. Ja, för det är viktigt att betona att han är ju egentligen inte, vilket ibland framstår som, mot upphovsrätt, utan han vill bara att vi ska modernisera den och uppdatera den. Precis. Precis, och jag menar han ibland tar ju det han säger, han tas ju ibland som gisslan av dem som så att säga menar det, att vi behöver ingen upphovsrätt alls, men det är ju inte det han säger när han skriver, utan det han skriver är ju att det behövs en balans och det behövs ett utrymme för en marknad. Det finns också utrymme för sånt som måste vara fritt. Och det är ju väldigt viktigt att tänka på det sättet naturligtvis. Jag lyssnade en gång på en väldigt intressant presentation av Horace Engdahl som pratade just om hur det här tillkom en gång i tiden för att se till att författare och andra fick sin försörjning. Och det blir väl lite grann tillbaka där. Och mycket av det som Lessig, han har ju lite på senare år gått vidare till delvis andra frågor, men delvis beror ju det på att han har
haft en ganska stor framgång i det. Han var tidigt ute och skrivit flera böcker om de här sakerna. Det börjar bli klart, tycker du, eller? Ja, alltså det även, nej, men inte att det blir klart, men att det är andra som har tagit vid och nu diskuteras de här sakerna är där policy skapas inom EU och olika stater och i internationella immaterialrättsorganisationer, att det finns i alla fall en förståelse för det här perspektivet. Inte hos alla, men hos ganska många. Nu handlar han ju ganska mycket om korruption och maktfördelning och sånt. Och jag hoppas väl att du kanske kan hålla honom lite grann borta från den frågan och fokusera på det som är mer brännande här hemma. Anledningen till att han kom in på det var ju att han menade att så att säga, rationaliteten har inte styrt utformningen av upphovsrättsreglerna. Så att säga, oavsett hur goda rationella skäl det finns för någonting så är det andra saker som avgör. Och han är ju lite desillusionerad där. Och framförallt situationen i USA har han varit väldigt besviken på att där det handlar mycket om bidrag till politiska kampanjer, att man så att säga köper nästan en åsikt och så vidare. Då. Att det var det som fick honom att ge sig in i den här diskussionen om det som han kallar korruption, kanske inte riktigt rätt ord på svenska, men så att säga politisk korruption på något sätt, att man köper åsikter så att säga från politikerna. Men det, så att det finns ju en koppling däremellan att det finns ju till exempel en utredning i England för något år sedan som också föreslog vissa reformer av liberalisering av upphovsrätten för att göra bättre främja kreativitet och så vidare. Och en av huvudpunkterna i den utredningen var just att man sa att policyn på det här området har egentligen inte skapats genom liksom rationella empiriska studier, utan den baserats mycket på liksom så här lobbying och löst tyckande. Ja, ställningskrig. Va? Så att, vi hoppas att det ska bli en diskussion. Han kommer ju hålla ett keynote, han kommer att prata lite grann om de här sakerna. Och det kan man ju redan nu förbereda sig genom att titta på många av hans andra tal som finns på nätet. Men det kommer han att hålla. Och sen kommer vi ha ett fördjupat samtal där vi så att säga, borrar lite i de här frågorna. Och där även finns stort utrymme för att ställa frågor. Så att jag hoppas att så många som möjligt kommer dit och man kanske kan trycka på redan nu på intåg. Absolut, jag eftersöker på Twitter var alla input, alla vinklingar som är intressanta och frågor och sånt där. Kan så att vi försöker spegla det samlade internet-Sveriges frågor här till honom. Super. Jag måste bara fråga en sak till. Alltså just nu så stormar det ju i tv-branschen kan man väl säga. Det kommer det ena alternativet efter det andra med Netflix som kommer till Sverige och Magin. Hur fundamentalt är det som man säger, ekonomiska rättighetssystemet i den branschen? Och hur ska vi knäcka det? Ja, hur ska knäcka det? Vad menar du med knäcka? knäcka upp det så att konsumenterna får de tjänster. Ja, så att konsumenterna får de tjänster de uppenbarligen efterfrågar. Det är en fråga som diskuteras väldigt mycket nu. Just, alltså, kanske inte, där handlar det inte så mycket om hur rättigheterna exakt ser ut, utan hur klarerar man rättigheterna? Hur ser man till att de som vill skapa nya tjänster får de rättigheter de behöver? Jag menar, på musikområdet har ju Spotify varit väldigt duktiga på att så att säga, samla ihop de rättigheter de behöver för att skapa en attraktiv tjänst. De flesta behöver ju mycket, man behöver ju mycket material i sin tjänst för att den ska vara attraktiv som marknadslogiken ser ut nu. Och det är en stor utmaning och det finns en del arbete på gång inom EU så att säga, men, för att så att säga, förbättra rättighetsklareringen. Men ytterst är ju det här någonting som är inbyggt i upphovsrättens karaktär, att om inte rättighetshavarna vill licensiera så behöver de ju inte göra det, förutom i vissa speciella situationer där de liksom missbrukar en dominerande ställning och sånt där. Så att, förhoppningsvis kommer rättighetshavarna när de ser att DVD-försäljning och annan försäljning att inteckna på det rasar och att hoppa på det här tåget. Det är i alla fall vad jag tror. Men vill man inte vänta på det, då måste man så att säga, göra mer grundläggande förändringar i upphovsrätten och så att säga, upphäva den här ensamrätten och säga att du kanske inte har en ensamrätt utan du har en rätt att få en ersättning när någon utnyttjar ditt verk bara. Men det är ganska radikala saker. Ja, jag tänkte på det i morse när jag läste kulturdelen att The Killers sångare sa att utvecklingen går mot att man spelar in låt för låt, inte album längre, utan man släpper en låt i taget och gör så mycket som möjligt av merchandise runt omkring och sådär. Så att det blir en helt annan industri egentligen som växer fram. Ja. Och det, ofta är det ju inte, alltså jag menar, det tror jag vi kommer att komma in på, att det är inte one size fits all heller. Marknaderna ser ju så väldigt olika ut. Jocke nämnde film och liksom tv-serier. Det är liksom en marknadslogik där vi har musik, en annan marknadslogik, böcker ytterligare en annan. Så att, problemet är att upphovsrätten är ju egentligen grunden densamma för alla de här. Så att när någon säger så här, men vi behöver ingen upphovsrätt för man kan ju sälja t-shirt, men det funkar kanske inte för liksom, någon som gör en film till exempel, va? Så att, och andra saker, och tvärtom. Så att det är just det där att de
liksom tvärsäkra, de som är tvärsäkra, de kan man vara lite skeptisk mot. Liksom att, framförallt de som säger att någon annan ska ha en viss affärsmodell. Det tycker jag i alla fall man själv kan vara lite skeptisk mot. Upphovsrätten i grunden, oavsett vad man tycker om den är balanserad eller inte. Jag menar, syftet är ju ändå ganska sunt att man ger någon en ensamrätt och på det sättet så skapar man en marknad. Och är det någonting som är efterfrågat, då kommer man ha möjlighet att tjäna lite pengar. Är det inte efterfrågat så får man inga pengar. Så det. Du fick du din säljpitch på slutet där, så får vi slåss om det sen. Absolut. Information wants to be free, säger andra. Precis. Tack så jättemycket Daniel Westman för att du kom hit. Jag kan säga att det kommer ju vara många fler spår eller många fler sessioner på det här ämnet som handlar om juridik. Bland annat. Vi ska byta gäst här nu. Vi kommer ju bland annat att ha filmbranschen på plats. Vi kommer att diskutera hur den nya filmbranschen ser ut. Precis, och vi kommer också att prata om effekten av kaklagen som infördes 1 juli i fjol. Se hur har den slagit, vilka effekter har den fått på de som utvecklar för webb och annat. För det är klart att det har sina baksidor ibland när man stiftar lagar, och det får kanske konsekvenser som man inte hade föreställt sig från början eller som man inte riktigt kunde bedöma vid tillfället. Nej, när vi kan konstatera till och med regeringen.se har svårt att leva upp till den lag de själva har. Ja, precis. Absolut. Och det här har ju då Post- och telestyrelsen gjort en undersökning av på regeringens uppdrag, och den ska man redovisa lite grann av de första resultaten från, och det är jätteintressant kan jag säga. Väldigt roligt. Vi kommer också ha ett pass som tangerar juridiken som heter Det fria ordet, vem har ansvaret? Där Mårten Schultz kommer att hålla i ett gäng där vi bland annat plockar in en filosof och vi plockar in en antropolog för att diskutera de här ämnena, men med en juridisk bas. Jag tror det blir superspännande. Ett annat spår som vi också vill lyfta upp, naturligtvis, vi kommer lyfta upp alla spåren här, men det är samhällsspåret. Och på det spåret så kommer vi bland annat ha diskussioner, spännande diskussioner om var är brudarna någonstans. Väldigt bra, tycker jag. Ja. För det är, jag var på en konferens igår. Publiken bestod av 95% män, talarna 100% män. Och det är ett område som ändå berör rätt många. Det handlade om säkerhet i och för sig, men det är framtida hot och sådär. Det är många som jobbar med risk. Jag känner ju många kvinnliga kollegor som jobbar just med riskhantering. Så det är lite synd, tycker jag. Jag vet inte riktigt hur man ska nå dem. Nej, jag känner igen det. Jag modererade själv igår. 100% manliga talare, hade en kundpanel. Det var jag, vit medelålders man och 4 vita medelålders män som satt och diskuterade. Det är djupt tragiskt. Det är naturligtvis inte okej. Och då ska vi se vad kan vi göra för att skruva åt det där. Jag tror att det blir en väldigt handlingsinriktad session faktiskt. Den kommer att försöka leda fram till saker ni kan göra på måndag. Är det någonting mer? Ja, vi har en sak som inte finns med i programmet än, men som kommer dyka upp, som handlar om sociala medier i offentlig sektor. Det tror jag också blir superhett. Den är också intressant. Ja, det tror jag. De har ju sin... Där har man ju offentlighetsprincipen och det här som Daniel är så duktig på bland annat. Men som gör att... Ibland känns det som att man använder sociala medier och tar det som en genväg för att slippa betrakta det som allmänna handlingar. Jag vet inte, men det finns lite att diskutera där, tror jag, kring just myndighetshanteringen. Samtidigt som folk är väldigt angelägna om att nå myndigheterna på ett enkelt sätt och via de kanaler som man själv föredrar. Ja, det är ju sunt också. Det är mycket som kolliderar där, mycket som behöver stötas och blötas. Så att... Häng med i det. Nu ska vi faktiskt glida över till vår nästa gäst. Välkommen till soffan, Johan Wahlström. Ja, tack så mycket. Nej, Johnny till och med. Johnny Wahlström, förlåt. Du har en tjänst som heter Mentimeter. Jajamensan. Vill du berätta vad det handlar om? Det handlar väl egentligen om att vi är 4 ingenjörer, numera 6, men vi var 4. Som funderar lite på varför det kommer från Mentometer-tanken som är... Exakt, som är de här små knapparna som ni trycker på. Parlamentet har dem, man har sett dem i många sådana gamla tv-shower. Och som fyller 50 år i år. Och vi har frågat oss egentligen varför man inte använder, på samma sätt som man använder telefonen till att integrera med Twitter och andra tjänster, varför man inte kan rösta och prioritera och på andra sätt få sin röst hörd i liksom ett publikhav. Och jag har alltid drömt om att få använda en sån här. Ja, då kanske jag får min chans nu då. Ja, absolut. Har du telefonen med dig? Okay. Nej. Nej. Det jag måste har man telefonen ha. Med mig. Ja. Och det är därför. Det är, alla har ju telefonen med sig förutom om man inte konferenserar på eventen. Och istället för att då ta in massa extern hårdvara och system och det ska vara trixigt och sådär, så har vi skapat en enkel webbtjänst.
och en röstningssida som man kan nå via vilken telefon som helst. Det ska inte vara... Man måste inte ha en iPhone 5. Man måste faktiskt inte ha en iPhone 5, även fast Jocke skulle kanske vilja det. Men vi har valt att även dumb phones ska kunna användas för att så många som möjligt i en publik ska kunna rösta. Jag tycker det är lite otäckt när alla ska kunna göra det. Ja, demokrati är lite läskigt. Kan vi få se hur det funkar? Absolut, jag har ju faktiskt makten över skärmen här uppe. Ah, du äger skärmen? Jag äger skärmen. Okej, okay, take it away. Vad är det som händer här nu då? Sådär. Sådär. Så ser första sidan ut. Det här är egentligen hela tjänsten. Okej. Absolut enklaste fallet är att du kommer in här. Du vill ställa en fråga till en publik. Du kan vara en lärare, du kan vara en styrelseordförande, du kan vara en konferencier. Och man kan fråga, hur mycket ser du fram emot Intol? Relevant fråga. Det var en bra fråga. Relevant fråga. Du skriver in alternativen. Mycket. Jättemycket. Asmycket. Okej. Okay. Ja. Otroligt mycket. Otroligt mycket. Det finns inte så mycket annat. Nej. Och sen väljer du här utifrån två ganska basteman. Och sen så börjar du presentera. Och här får du upp instruktioner av hur publiken sen interagerar med dig. Okay. Så du har ställt en fråga. Och publiken, kan inte publiken här göra det? 825. Ja. Gå in på vot.rs på era telefoner. Och sen har ni den unika frågekoden här så kan ni interagera med folk på scen. Det är otroligt långsamt nätverk. Vilket är mest av dem där? Asmycket är mest, va? Ja, det är 3 utropstecken så jag antar att det är okay. Ja, men kolla. Extra känsla. Så det funkar. Titta. It just works. Det är häftigt. Jättesmidigt. Men det ska vara en sån här ljud också. Brrr, pling. Om man hade kopplat in den kanske. Okay. Ja. Eller du kan göra det. Kan det, det finns voiceover. Man kan det finns faktiskt också. Ljud, tyvärr. Men man kan tidsbegränsa hur länge man får på sig. Man eller? Kan absolut begränsa. Mm. Så här så stänger vi. Så kan inte folk rösta länge. Så får de det meddelandet i telefonen. Häftigt. Och du kan också dölja om det är någonting som du tycker publiken ska rösta först på. Och sen visar du resultatet. Alternativt om resultatet inte går i den riktning man hade tänkt sig. Då döljer man då skyller på tekniska problem. Exakt. Okay. Mm. Ja, men det så det är så här. Så gör inte vi. Nu använder vi till att liksom se en liksom temperaturavkänning i publiken. Hur laddade är de? Men du kan ju, om du är van föreläsare, så kan du ju styra din föreläsning utifrån vad folk tycker. Eller du kan... Det här är ju helt anonymt. Mm. Som det är en känslig fråga i en skolklass till exempel. Har ni provat knark? Det är ingenting som man kanske räcker handen på och säger att jag har gjort det. Men du vill ändå få det svaret in på ett enkelt sätt. Och ni såg ju, det här tog ju 5 sekunder att sätta upp och rösta på. Så att, Och anonymt, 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 superanonymt. Anonymt, anonymt. Inga IP-adresser, ingenting som... Ingenting som du som användare kan komma åt i alla fall. Nej, men ni har det. Ja, jag förstår varandra. Det finns grader i anonymitet också. Så att, men jag förstår, det är ungefär insändare anonymt. Någon vet. Betyder det att man kan rösta mer än en gång, eller? Givetvis kan man det, om man har flera devices till exempel. Men vi försöker på teknisk väg begränsa det. Okay. Sen finns det ju utvecklingar på det här som man kan göra ännu mer. Så det kan ju vara, du kan ju vilja rösta i riksdagsval med den här, fast då måste du ha en viss validering. Och där är vi inte idag, utan det här är ett enkelt sätt att öppet få en liten temperaturkänning av ett rum eller en publik eller en tv-sändning. Folk som jag förstår kan man sänds det här nu live. Och då kan ju folk hemma i tv-sofforna med en telefon också rösta. Så de har förmodligen bidragit till det här resultatet. Roligt. Nu gör vi interaktiv television. Ja, men på riktigt. Ja, på riktigt. Inte så här smsa in så redovisar resultatet om 2 timmar, utan så här, det ser folk direkt var de, liksom, att de har röstat. Kul. Vi kanske ska rösta om vem som ska vara nästa gäst. Tycker du det? Nej, det blir lite för rörigt till och med. Men du, berättar lite mer om er som företag. Ni driver det här som en liten startup, eller är det här en heltidsverksamhet, eller hur funkar det för er? Det är en sidoverksamhet än så länge. Okay. Så alla 6 har andra sysslor och tycker att det här är otroligt roligt att hålla på med och jättespännande. Vi lanserar vår, det finns en det här är det som finns på hemsidan. Ni såg att det var gratis, jag var inte inloggad på något sätt, men det finns en premiumversion som man kan betala för, och den lanserade vi för 3 veckor sedan. Aha. Så det är lite så här, vi känner och klämmer på vad det kan bli för någonting. Får jag fråga, hur lång tid har det tagit från idé till förverkligande nu när man pratar om entreprenörskap? Om vi ska komma in på det lite. Ja, vi satt förra sommaren i ett sommar
sommarhus i Frankrike och skissade på idén och liksom så här, vad är det vi ska göra, hur ska det kännas, vad är liksom syftet och målet och varför gör vi det här. I november förra året så lanserade vi vår första basprodukt. Och sen satt vi under vintern och funderade ut vad folk ville betala extra för vi vill erbjuda det här gratis, både för att vi tror att det är en bra modell, affärsmodell, men också för att den här tjänsten finns inte bra gjord idag, och vi vill göra den bra gjord så att alla kan möjligtvis kunna liksom utnyttja den. Lärare har inget liksom, så mycket betalningsmöjligheter, så de ska kunna använda den gratis. Men sen, och nu i för 3 veckor sedan, så lanserar vi premiummodellen. Så att, ja, för du måste ju leva också, eller hur? På något vi måste leva, ja. Just nu lever vi på våra arbetsgivare, ja. Men snart kanske vi lever på oss själva också, ja, man får se. Ja. Det är rätt vanligt att man lever på sin arbetsgivare. Det är det, va? Ja. Ja. Nej, men jag tycker det är häftigt. Gillar du tjänsten, Ann-Marie? Du som inte har sett jag tycker den är toppen, ja. Alltså fantastiskt. Ja, vad kul. Jag tycker det är jätteroligt. Du vet, jag hoppas vi kommer att prova det här, jag vet inte. Men, ja, men det kommer att användas på internet, yes. Och ja, du vet vad jag har för tips till er, va? Ja, vi har haft lite... Den behöver snyggifieras lite grann. Det är liksom så, det är istället för att liksom be alla att slå av telefonerna före sessionen, så kommer vi be er sätta på telefonerna. Ja, det är helt meningslöst att stänga av telefonerna och göra det. Men det kommer ju hända fler saker. Som jag förstått så kommer det här integreras med intol.se, som blir en mobil sida. Så att i varje föreläsning så har föreläsarna möjligheten att man kan skapa det här före. Du kan skapa serier av frågor och sådana saker. Och det kommer föreläsarna under internetdagarna kunna göra. Okej, okay. Så jag kan börja med liksom att fråga, vad tycker ni jag ska prata om idag? Det kan man göra. Ja. Och det är en väldigt riskabel fråga, för det skulle kunna dra iväg ditåt. Mm. Eller liksom precis vad du har tänkt dig att du skulle göra. Okay. Eller utvärdering. Du kan ju, och det är ju en väldigt känslig sak. Så här, har jag presterat här? Mm. Har ni liksom fått reda på det ni ville? Var det enligt era förväntningar? Så kör man upp det på Twittervägen utanför. Så. Ja, det, ja. Det är bra. Det är interaktivt. Ja, det är mode. Det är tiden på alla sätt och vis. Och det är det som är roligt. Alltså, det går att interagera, eller går att embedda i vad som helst egentligen. Det är en enkel hemsida, och röstningsverktyget är också en enkel hemsida. Så man vill ha en egen app och inkludera det som internetdagarna har, eller om man vill lägga en tv-sändning som en fjärdedel av skärmen, alltså det går att göra precis vad som helst, istället för att ha så stora, tunga 60-talssystem egentligen. Det är som egentligen man måste samla in efteråt och som försvann på vägen. Helt värdelöst. Det kostar hur många 10 000 som helst, jag vill inte ens gå in på det. Och KTH som vi har pluggat på har köpt in flera sådana här system. Jag vet inte hur de ligger och skräpar något förråd någonstans. Liksom. KTH, det får vara slut på det nu. Sluta köpa in dumma system. Utan låt studenterna bygga det istället. Jättebra, Johnny. Tusen tack för att du kom hit och visade. Vi är rätt nöjda. Ja, jag tycker det. Och vill man veta mer om er så går man in på mentimeter.com. Givetvis. Eller läser på idg.se som skrev om er förra veckan, va? Det finns en artikel om er. Och ny teknik i morse. Det var jättekul. Ja. Vi är superheta alltså. Ja, men eller hur? Och det är internetdagarna också. Tack så jättemycket, Johnny. Tack så jättemycket. Internetdagarna, superheta. Alltid med det senaste, alltid mitt i follan. Jag tänkte vi skulle prata lite grann om ett annat spår som heter mediespåret. Ja. Har du spanat in någonting där som du tycker verkar häftigt? Alltså jag är ju inte så himla... Jag är lite analog. Idag tar jag papper och penna. Nej, alltså media är inte riktigt... Jag brukar alltid vara upptagen på de andra teknik- och säkerhetsspåren. Så, att, så du får gärna... Jag har jobbat ganska mycket med mediespåret, och man kan väl säga att det är ett ganska brett spår i år. Det är lite svårt att, alltså det blir svårare och svårare att definiera vad som är media, men någonting som definitivt ligger i follan är ju det som handlar om video på nätet, eller the new TV, eller vad man nu ska kalla, som bland annat kommer att låta oss träffa Måns Adler, mannen bakom Bambus och den tjänsten som vi just nu använder. Som jag gillar också. Ja, vad bra. Som alla gillar skulle jag vilja säga. Alla utom polisen i Syrien som tydligen nyligen anhöll en människa för att han hade Bambuser-applikationen installerad i sin telefon. Så att det är mycket spännande där. Vi kommer också ha någonting som vi kallar för The Swedish Startup Mafia. Som jag tror blir jätteroligt. Det är Annika Lidne som kommer att hålla en liten panel där vi bland annat har Mattias Mikschi från Stardoll, som dessutom sitter i massa olika styrelser och har fingrarna i alla möjliga syltburkar. Och Andreas En, om vi har turen att han för stunden befinner sig hemma i Sverige. Vi kommer också att få se, i det passet så kommer vi få se dans på scenen. Faktiskt. Dans, sådär ja. Vi lämnar det där och så lite så cliffhanger. Men nu ska vi prata om en annan entreprenör och en annan del av internetdagarna. Välkommen hit, Johan Jörgensen. Tack så mycket. Berätta, vad gör du just nu?
Alltså just nu sitter jag bara här och pratar mer. Det var det enkla svaret. Ja. Det är otroligt trevligt att vara här och mingla med alla dessa fantastiska människor som kommer på internetdagarna. Du gillar att mingla? Ja, men jag gillar att mingla. Det är det roligaste som finns. Och det mest värdefulla man kan göra också. Det bygger ju nätverk hela tiden. Och jag som håller på som entreprenör vet ju att nätverk är det som får jorden att gå runt. Vad är det som händer första dagen på internetdagarna, den 22, innan den 23, 24, alltså den konferensdelen går igång? Du menar det som är själva internetdagarna egentligen? Just det, det som är den bihang som heter internetdagarna. Nej, men alltså det är ju det som kallas för Internet Discovery Day. Korrekt. Som innehåller en hel del, vad ska jag säga, lite mer lösa boliner sådär. Det är lite mer Halv Chaparral där tycker jag. Det är roligt. Det är väldigt mycket olika organisationer och verksamheter. Digidel kommer vara där och de kommer prata om internet och entreprenörskap i skolan till exempel. Hur man använder ny teknik i undervisningen och sådana saker. Och den dagen heter alltså Internetdagarna Forum. Internetdagarna precis. Forum, förlåt. Och en av just beståndsdelarna det är Internet det. Discovery Day. Som. Precis. Mm. Och vad är det? Alltså vad händer på det är High Chaparral och rock'n'roll. Där är det. Så här. Så att, det är roligt för att vi började en gång i tiden för länge sedan med ett problem. Och det var att entreprenörer gick och svor att det inte fanns några investerare där ute. Och investerarna gick och svor att det inte fanns några vettiga entreprenörer att investera i. Och aldrig möttes dessa två grupper. Då sa vi, men låt oss mötas då. Så vi tog och öppnade upp det gamla Skandia-huvudkontoret på Sveavägen. De höll på att rivas då. Så fick vi låna en del av den där rivningskåken då. Och bara lät alla mötas på väldigt enkla förutsättningar. Inga biljetter, ingen anmälningstvång, kom dit. Alla fick en rulle eller så här, några meter byggpapp och tejpa upp på en vägg. Och så på den kunde de skriva vad de önskade. Och man var ett utställande bolag då. Man kunde skriva jag behöver 3 miljoner kronor eller en vettig affärsjurist eller vad det var. Och sen så drog vi dit en massa kostymer i den här lokalen då. Och sen så fick de gå runt och bli introducerade för de här casen då, de här internetbolagen. Och det var roligt för det ledde till affärer och massa nya kontakter. Och alla var där och minglade och det blev jättekul. Jag fick stanna jättesent och städa. För det ingår i kittet. Det ingick då i alla fall. Och sen var det så roligt för att sen så tog ju internetstiftelsen.se det här under sina vingars beskydd och året därpå, det vill säga för ett år sedan, så höll vi till på fina Stockholm Waterfront istället. Så då hade vi tagit oss från rivningskåken till det finaste hotellet i stan. Dock ganska långt nere i våningarna här då. Då hade vi inga stora fina fönster och så. Men nu har vi tydligen gjort så bra ifrån oss att vi kommer få vara i baren på Stockholm Waterfront i år. Härligt. Och titta ut över Riddarfjärden. Och då infinner sig naturligtvis frågan, var ska ni vara 2013? Vad är nästa steg? Alltså en luftballong som hänger över det. Jag vet faktiskt inte. Men har du något konkret exempel på några som har funnit varandra och som där det här verkligen har tänt till och blivit någonting? Absolut, alltså jag tror man kan lugnt säga att både Funded by Me, som ju nu har blivit en integrerad del av hela vår ekonomi här, startup-ekonomin då. Började ju där en gång i tiden. Rabble är ett annat bra exempel som hittade sina investerare där. Nu kan inte alla på rak arm här, men det är ett gäng. Nej, men jag bara tänkte något. Men de kommer tillbaka, det är roliga, investerarna kommer tillbaka. De har fått smak på det här och säger, nu ska vi gå till Internet Discovery där hittar man tydligen bra bolag. Så att de kommer tillbaka. Vad härligt. För det är ju inte, vägen idag är ju inte som jag frågade hur lång tid tar det från idé till utveckling. Vägen är ju inte så lång idag och det finns massor med idéer. Det går jättefort. Och man kan gå många genvägar och kliva förbi många hörn bara genom att skaffa sig själv bättre nätverk. Och det är väl någonting som vi försöker göra där. Så en stor del av Internet Sveriges mest namnkunniga personer kommer, Jocke bland annat, kommer att ställa upp som supernätverkare där och de kommer få någon så här ful topplua någonting sånt här som gör att man kan se vilka det är och de är där enbart av en enda orsak och det är att hjälpa till. Och sen så klämmer man ut då de som har idéer med propellermössor och så de som har pengar med såna här Joakim von Anka hög hatt kanske. Nej, det kan nästa år. Jag vet inte, nu har vi det affärsutveckling nu. Jag skulle nog vilja påstå att de behöver inte kläs på för man ser vilka som är nördarna. Man ser det på Armani-kostymerna. Exakt. Alltså, trixet är bara att få dem att prata med varandra att rätt kostym pratar med rätt propellermössa. Och det är en del av jobbet som vi försöker göra där. Kul. Bara vi slipper det här Lucia-glittret som du tvingade på oss supernätverkare. Du gillade inte det? Nej, det var inte. Men vad vill du ha då? Vad är en bra symbol?
Strutsplym. Ja, strutsplym. Boa. Ja, men det är inte så dumt. Vilket dåliga idé. Men du, ja, hur som helst, jag ska bara säga en sak också. Att jag tycker det är fantastiskt kul. Och det är väldigt passande faktiskt att Internetstiftelsen är med i det här. För att det här handlar ju om att bygga det svenska internet. Svenska internet handlar inte bara om infrastruktur och hårdvara. Det handlar i allra högsta grad om de människorna som gör det här. Definitivt. Låt oss få till massa fler av Spotify och Skype här, så kommer det här gå bra. Mm. Använda nytta. Jag menar, vi kan ha världens bästa motorvägar, har vi inga bilar så kan det väl kvitta. Ja. Och det där är en jätteviktig poäng, för att på Internetdagarna Forum under den här dagen så är det dessutom ett annat event som är löst relaterat som heter Internet i skolan och som kommer att beröra entreprenöriellt lärande. Och det känns väl lite grann som att det är jackari också, skulle jag vilja påstå. Johan Jörgensen, om man nu vill vara med på Internet Discovery Day, hur gör man då? Alltså det är faktiskt väldigt enkelt. Man går in på vår Facebook-sida, vi har en sån. Man kan gå in på internetdiscoveryday.se och så blir man direkt vidareskickad till vår Facebook-sida där man absolut ska anmäla sig. Och det gör man genom att säga att man vill komma på eventet. Men sen har vi också ett jättefint formulär i år där man kan verkligen, verkligen säga att man kommer att komma. Och anmäler man sig på det formuläret så kommer man att få fina drinkbiljetter till den fantastiska festen efteråt. Kanske. Hoppas vi. Det är så flott. Jag vågar inte svara på det. Vågar inte svara på den. Det är inte min avdelning här med drink. Jag dricker dem, men jag gör dem inte. Ramlösa biljetter. Vad heter det, sa du? Ramlösa biljetter heter det. Och nu höll det på. Och sen så ska man också anmäla sig som företag man vill ställa ut. Och då kommer man att förhoppningsvis få en plats där. Vi har sagt att vi har 50 platser. Så här långt har vi 72 anmälda företag som vi ställer ut. Ja, men de får knö sig lite. Så de får knö sig lite grann. Men det är ju en månad kvar. Så vi ska ju marknadsföra det här. Så att vi ska verkligen ställa till det, tänkte vi, för internetdagarna.se. Så att ni är tvungna att öppna upp fler lokaler. Så att kan hysa de här tusentals människorna som kommer att komma och springa ner dörrvakterna. Ja, jättespännande. Det tycker vi är jättekul faktiskt. Ja. Ja, det var vansinnigt häftigt. Första året, det var ännu häftigare andra året. Och jag blev det magiskt. Ja, i år kommer det toppa alltihopa. Tack så mycket, Johan Jörgensen, för att du kom hit och berättade om Internet Discovery Day. Nu ska vi byta gäst igen, och under tiden så tänkte jag bara höra med dig. Du nämnde DigiDale innan som någonting som ska hända den här på Internetdagarna Forum också. Vad är DigiDale för någonting? DigiDale är en kampanj, kan man säga, som handlar om att få fler delaktiga i att använda nätet. Vi har ju fortfarande ett ganska omfattande utanförskap. Och det försöker vi råda bot på i en kampanj tillsammans med många andra partners som har massor med aktiviteter över hela landet. Det är väl kortsatt. Och man kan läsa mer om det på digidel.se. Ja, digidel.se innehåller jättemycket, vad ska jag säga, vittnesmål från sådana som är inblandade som partners, vad de har gjort och vad de tycker om det här. Jag tycker att det är en jättespännande aktivitet. Sen får vi se vad som händer när kampanjen är över småningom, men vi tror att det här kommer att börja rulla på av sig själv småningom. Ja. Det är förhoppningen. Fler kommer att börja använda internet. Helt otippat. Ja, men även de som kanske har en tröskel i form av ekonomi eller social nätverk eller vad det kan vara för någonting. Så det är mycket sånt. En annan bra grej som kommer att hända under den dagen, det är WordCamp Stockholm, tror jag det heter, va? Tor Daniel Hedengren arrangerar ett WordCamp för, kan det vara tredje gången kanske? Och som vanligt så har han misslyckats med att få hit Matt Mullenweg. Han lovar det varje år, men det, ja, vi får se. Jag tror att det är någon slags cliffhanger för att vi ska fortsätta hålla intresset uppe. Och det är alltså ett event som är helt och hållet fokuserat på WordPress. Och det är bra grejer där ändå. Alltså det är Jonas Leon kommer dit, Jonas Nordström kommer att vara där, Kristoffer Larsson, Nicke Lindqvist kommer att prata sökmotorer och så vidare. Så att det där blir tungt också. Det är en bra stämning i den gruppen. Då ska jag faktiskt pitcha lite ett blogginlägg som jag har skrivit som kommer upp nästa vecka, tror jag. Som är några, om det inte kommer upp den här veckan. Det är några gyllene regler för de som är webbutvecklare, för det blir allt mer uppenbart att de som utvecklar webb inte alla gånger tänker på säkerheten först. Och det finns en hel del saker som man behöver tänka på. Även i färdiga plattformar som WordPress. Så jättebra. Det kan man kanske också ta till sig innan man åker dit. Du kanske vill säga någonting till om säkerhetsspåret innan vi släpper in nästa gäst? Ja, det kan vi väl göra. Vi tar och kör teknikspåret först. Ja, men då gör vi det. Ja, jag tror det. Välkomna till studion, John Florin. Ja. Interlan Tobbe. Ja, tack. Det är ju så du är känd, va? Kanske. Torbjörn Eklöf. Ja. Ja. Jobbar på Interlan. Det stämmer. Gävle. Ja. Ja. Och Jan Flodin. Det här är ju egentligen ditt ämne. Ja. Take it away, Ann-Marie. Take it away.
Ja, vad ska vi säga om det här, Tobbe, med IPv6? No longer optional, men det var det väl länge sedan det var egentligen, kan man väl lugnt påstå. Man började varna minst 10 år sedan att nu kommer IPv4-adresserna snart att ta slut. Och då hade man ju väldigt, väldigt gott om tid på sig att börja förbereda, börja kravställa, börja upphandla och fixa. Men det här har man ju inte gjort, för man tänker att alltså kom det här med natt. Och så löste man det temporärt och sen så hände någonting annat. Och det, på något sätt har man ändå hållit sig kvar, men nu är det. It's over. Eller hur? Ja, nu ska jag säga fredag 14 september, då tog ju adresserna slut hos RIPE. Så i Europa och Östeuropa... Slut på riktigt alltså? Finito. På riktigt. Ja, de adresserna vi har, de finns ju kvar. Ja. Så att säga. Men tilldelningen nu mer till en internetoperatör är 1024 adresser som de får en gång. Sen får de inte mer adresser. Så nu kommer ju liksom bristen att bli mer och mer akut ju mer grejer vi kopplar upp. Precis. Så egentligen alla nya användare som skulle vilja ha en IPv4-adress idag får ju i praktiken inte det eftersom det inte finns. Nej, precis. Och vissa har ju, Tele har ju börjat adressöversatt sina mobiltelefoner till exempel. Och det kanske har med deras Skype-abonnemang att göra också, men det är en annan historia. Men vi har en stor brist och den kommer att bli mycket större. Mm. Det är ingen snack. Men i praktiken, vad betyder det för den vanliga användaren? Nisse på gatan. Den vanliga användaren kan hamna i abonnemang som är adressöversatta. Så att då kan du inte utföra alla tjänster som du vill. Det kanske inte går att köra Skype. Spotify kanske inte går något bra. Och det kommer då bli mycket beroende på var du bor i landet, misstänker jag. Och vilken operatör du har med det här. Och vad gör vi åt detta då? Allt vi kan för att förmå både myndigheter, företag och andra operatörer inte minst att gå över till IPv6, eller hur? Ja, precis. Och den stora bromsklossen idag, det är inte så att säga all utrustning. Man har otur eller otur när man tänker om man köper utrustning som inte stödjer det. Och alla operativsystem stödjer det. Internetoperatörerna säger vi har det. Men de säljer inte. Det är svårt att få det fortfarande av dem, så att säga. Och sen ska man komma ihåg att det är inte så här att man vrider om liksom en knapp nu och går från IPv4 till IPv6, utan man kommer att få köra med dubbla parallella strukturer under många, många år. Under tiden så fasar man ut IPv4, men det kommer ju inte att liksom hända över en natt det här. Utan nej, det precis. Vi kommer leva med dubbla stackar i säkert 10 år till, tror jag. Och jag säger som vår chef Danny Arts brukar säga, att ju längre du väntar, det är som i tandläkaren. Ju längre du väntar, desto ondare kommer du att göra, desto dyrare blir det. Så sätt igång, helt enkelt. Ja, precis. Och ser vi till, jag har ju mina de här statistiksidorna med det här, och så är det ju till exempel 3 kommuner som har gjort sin läxa av 290. Mm. Och nu minns jag inte antalet myndigheter, men det kanske... 3 tror jag det var också. Nej, det är de som har gjort digital agenda-läxan. Ah, IPv6-läxan kanske är 10-12 kommuner, men eller myndigheter, men det fattas oerhört mycket där. Ja, det är också drygt 300 tror jag, totalt. Ja, precis. Någonstans där. Det är ju ibland så att man önskar att vi hade lite mer ministerstyre i Sverige, så att man kunde gå ut och peka med hela handen. Du tror att ministern skulle fatta vad det handlar om? Ja, men då hade vi bara haft en att påverka. Jag skulle önska att det fanns en IT-strategi som man kunde följa i så fall. Mm. Jag menar. Ja, för det här är ju inte bara en teknisk fråga, utan det är ju någonstans en policyfråga det landar i också. Det är ju ditt område, Jan, det här med policies. Varför händer det så lite? Pratar vi IPv6? Ja, kan vi väl göra det? Ja, vi har ju självständiga myndigheter i Sverige. Jag har lite bakgrunden i V6 sen flera år tillbaka också. Det är ju problemet att varje myndighet upphandlar ju för sig och ställer sina egna regler. Det är lite svårt att styra över myndigheter i detalj när de ska handla. Men det finns ju en agenda som politikerna försöker att få igenom. Men de det är inte lätt i Sverige med decentraliseringen. Men de ramavtal som tecknas till exempel av Kammarkollegiet, de innehåller ju krav på IPv6. Så egentligen finns det ju redan där sedan ganska länge. Gör de det? Även om det är på en blygsam nivå. Ja. Och myndighetens chefen hänvisar till sin budget som har dragits ner. Men när vi ser upphandlingar då, jag snackade på MSB och PTS-konferens för någon vecka sedan. Då sa jag att jag aldrig någonsin hade sett en upphandling med krav på IPv6. Och nu glömmer jag såklart myndigheten som hade ställt kravet. Det kan ha varit Skatteverket eller någon som hade ställt krav en gång i tid.
Men det är det enda jag sett någonsin som har ställt krav. Den väldigt tjusiga generella specifikation för internettjänst som IT-kommissionen och statskontoret gjorde gemensamt 2000 innehöll faktiskt krav på IPv6, okay. Vilket är lite intressant. Men, ja. Det var bättre förr. Det var mycket bättre förr. Ju förr desto bättre. Framförallt var vi bättre förr. Eller hur? Jag har passerat bäst för det. Hälsoläget? Ja, hälsoläget är förstås en ganska stor del. Det är både teknik och säkerhet. Men vi gör ju förstås vår årliga koll på hur hälsan står till med myndigheter, kommuner, en testgrupp och lite annat. Både för DNS, e-post, webb och lite annat smått och gott. Men vi har också i år gjort en djupdykning när det gäller e-posthantering. Och där har vi tittat, dels har vi gjort en intervjuundersökning eller enkätundersökning hos myndigheter och verksamheter och se som, vad tycker ni om e-post, hur funkar det? För det är ju så många gånger som e-posten har blivit dödförklarad mer eller mindre. Det finns inte längre, det är faktiskt en lögn. För det är vanligare än någonsin att man använder e-post i alla fall i verksamheter. Så den ska vi titta på. 2 av 3 varje dag stod det nyligen på internetstatistik.se. Mm. Precis. Hur tittar vi på den? Den kommer att dyka upp i, hälsoläget kommer att dyka upp i ett pass som heter Sveriges resa mot ett säkrare DNS, tror jag. För då kommer vi lite grann dra framförallt DNS-biten. Men i övrigt så kommer rapporterna att finnas tillgängliga på internetdagarna eller på våran sajt som vanligt. Mm. Får vi se hur mycket vi presenterar specifikt. Mm. Det blir ju lite tjatigt också att ta samma pass varje år. Så här, ja, men nu ser det lite bättre ut här och lite sämre ut där. Det blir inte så spännande till sist. Det var jättehäftigt första året, men nu tror jag att vi ska tweaka det lite och ha vissa fokusområden. Vilken betydelse har de här rapporterna för att försöka flytta till exempel myndigheters uppfattning om saker och ting? Spelar det någon roll att vi gör de här rapporterna? Jan, vad säger du? Ja, tänk dig för nu. Det var en långtalande tystnad där. Men vad säger du? Jag tror att det är så här. Jag tror att det är som med det som är virusvarningar. Vi hajar till när resultaten kommer och sen är vi ju människor och vi glömmer så himla fort. Men kommer det då en påminnelse efter ett år igen som säger att ja, men det har inte blivit ett dugg bättre och inte annorlunda. Nej. Så kanske, jag känner det som att droppen urholkar stenen. Till sist var det väl ändå själva, om det inte skulle få resultat. Mm. Sen finns det ju då en större fråga runt det här där det också presenteras en massa undersökningar och rapporter som handlar om nätneutralitet. Och det är ju någonting som du kommer att prata om på internet. Ja, jag har ägnat mot det ett antal år nu. Ja. Och försökt följa den här debatten och den har ju aktualiserats sedan förra året, eller förra snarare, i Europa genom att EU-kommissionen också engagerades i detta. 2009 när telekomdirektivet kom, som ju nu är implementerat, så la man ju en baseline och sa det att med nätneutralitet menar man ju att man ska inte diskriminera någon tjänst, i varje fall inte av kommersiella skäl, så att man släpper fram sin egen variant av IP-telefoni och bromsar till exempel Skype. Eller annat. Vi har ju även tv över internet och annat också. Det ska behandlas lika. Om det sen blir belastning i nätet för video, då ska all video bromsas. Men man ska inte släppa fram sin egen eller sin partners. Det är ju grunden för nätneutralitet. Och EU-kommissionen beställde av PTS-erna i Europa, BEREC, en rapport som presenterades i somras. Hur det stod till i Europa. Det visar sig då att det är ganska vanligt, även om vi är rätt förskonade för det här i Sverige för närvarande, att man begränsar, inte minst i de trådlösa näten. Skype blockeras till exempel därför att man tycker det konkurrerar med teleoperatörernas telefonväxelsystem. Och det innebär att nu har EU-kommissionen också gått ut med en public consultation där man ska fylla i formulär eller svara på annat sätt vad man anser, vad som behöver göras och annat då. Och den kan man svara på till 15 oktober. Och i den session som jag håller i som heter Net Neutrality, What is the next step? Jag nästan ville döpa om den till ödestimman därför att det är en hel del annat som kommer upp där också. Och det är conflicting views. Det är representanter för olika ståndpunkter, helt olika, som kommer att debattera. Så jag har satt av en del tid för debatten. Jag är ju visserligen med i Internet Society, men jag kommer inte att argumentera för det som jag är moderat. Jag måste hålla mig lugn i avseendet då. Vesa Terve från EU-kommissionen, som är den som har hand om regleringar hos Nelly Kroes på Digital Agenda, han kommer alltså berätta läget där, och då vill vi ju pressa honom på vad har man nu för options. Kommer man att förstärka regelmässigt att man inte får begränsa, som Holland har gjort i maj i år, eller kommer man att förbättra informationen som man nu är skyldig att lämna över vad man begränsar i sina nät och därmed också förbättra
möjligheten till konkurrens och kan rösta med fötterna och gå till någon annan som släpper fram konsumentinformationen alltså. Ja, konsumentinformationen, för det måste man ge idag. Men det har inte fungerat så bra tycker många, och därför måste man göra något. Och det förstår också Nelly Kroos att man måste. Holland gick före. De är det andra landet i världen som faktiskt har infört nätneutralitetsregler. Chile var det första. Och i Holland får man inte ens ta extra betalt för att släppa fram Skype. Utan har du internet så har du internet. Och man får inte kommersiellt förfördela någon. Det här har ju kritiserats av många, inte minst en del operatörer. Förstås. Och Mattis van Bergen från Bits of Freedom i Holland, som är en av arkitekterna bakom den lag som man drev igenom i maj, kommer att berätta om bakgrunden, varför man gjorde det och resan dit då. Sen har vi också en representant från Skype förstås, som är de som inte vill bli blockerade, Jean-Jacques Sahel. Nu menar Microsoft. Microsoft äger Skype. Han är en välförfaren talare där och kan argumentera. Sen har vi den helt motsatta sidan, och det är representanter för teleoperatörerna. ETNO, European Telecommunication Network Operators Association. De organiserar de stora operatörerna i Europa som tidigare var telemonopol. I stort sett. Det finns några avvikelser. British Telecom är inte med och TDC är med där istället. Men i stort sett är det de. Och de har en mycket bestämd åsikt. Att man ska inte få reglera begränsning i vad operatörerna får göra eller inte göra. Ja, det här, jag ska påminna då om att i slutet på 90-talet så var också det här med avregleringen av telemarknaden en stor fråga, och det var många länder som jobbade med just den problematiken. Ja. Och vad vi på internetsidan har förfäktat sedan dess är end-to-end-konnektivitet, rough consensus, running code. Det är det som är grundvärdena liksom i internet. Ja, och Internet Society säger ju any content, any sender, any receiver. Ja. I sitt open internet working. Vilka fina grundprinciper det finns. Vad synd att de är så svåra att leva upp till bara. Man är väldigt aggressiv från Netnoms sida. Det är Luigi Gambardella som är ordförande i deras executive committee. Försöker nu på olika sätt internationellt att få gehör, inte minst mot ITU. Att få ett gehör för att man från ländernas sida inte ska få införa regler för att skydda nätneutraliteten. Och man vill gärna då införa two-tier network, business class, economy class, med bättre garantier. Man vill kanske kunna vilja stoppa Skype om inte Skype sluter avtal med operatörerna för att få en bit av deras pengar. Så att det är mycket på gång just nu. Och jag uppmanar dem som verkligen är engagerade i det här att vara med, lyssna. Och vi kommer att släppa in frågor väldigt tidigt från golvet i det här. Jättebra. Tobbe, bra pitch. Precis, jättebra. En fråga till dig nu. Om vi släpper det här globala och landar i en kommun i Sverige. Hur ser det ut idag när det gäller DNS-säk, IPv6, infrastruktur? Har de koll? Gör de vad de ska? Vad tycker du? Vi har ju sett dina färgmarkerade scheman som är väldigt bra. Jag tycker att de är på tok för långsamma och för mjäkiga liksom, att sätta igång med processen så att säga. Att införa IPv6 eller DNS-säk, det är ingen stor process, utan det är snabbt och enkelt. Men man måste få dem att förstå det här, och det är inte lätt. Nej. Och det är ju, vad var det jag sa, tre kommuner som har gjort hela resan med IPv6 och några till med DNS-säk. Men vissa som har DNS-säk, men de känner inte ens till det. De råkar ligga hos en operatör som har gjort det åt dem. Och samma sak med IPv6 på DNS. Då har operatören gjort det, men det visste de inte. Det är inget medvetet val de har gjort. Precis. Utan de har haft tur många där. Eller så kanske det är så att har man outsourcat sin drift så förväntar man sig att operatören är up to date med senaste tekniken. Eller i alla fall näst senaste tekniken. Nå, ja. Vilken from förhoppning. Eller hur? Ja, men jag är en sån idealist. Eller hur? Ja. Vi måste börja runda lite grann. Är det någonting mer runt säkerhetsspåret och teknikspåret som vi behöver lyfta upp? Ja, jag tycker ett ganska sevärt, eller väldigt sevärt, det är ju keynoten Mikko Hyppönen, tycker jag definitivt man ska sikta in sig på. Han är en fantastisk talare. Och sen kommer vi följa upp det han säger i en session som vi kallar Mästarnas mästare. Där är några namnkunniga personer, vi är väldigt duktiga på det här i Sverige, så kommer att kommentera lite grann kring utvecklingen om skadlig kod. Hur ser det ut? Varför görs det? Vem gör det? Och vad ska vi göra åt det? Ungefär på den nivån. Lite interaktivt så. Har ni tittat in i programmet, Torbjörn, Jan? Någonting annat än era egna sessioner som ni vill rekommendera? Ja, en som går före, och det är den som Jörgen Eriksson med någon till håller om nätneutralitetsmätningar. Just man har det. Ju också mätt. Mm. Och stiftelsen har ju byggt upp ett avancerat system för att verkligen kunna se vad operatörerna har för sig. Just det. Det presenterades ju första gången för ett år sedan på den nätneutralitetsmätningen. Superhett att se vad som har hänt. Om den går innan, så det kan man titta på först. Så ni kan inte dödja någonting. Torbjörn? Ja, det är samma där. Jag har suttit med Lövis innan som har varit med och gjort de här mätningarna och berättat lite cliffhangers om det där. Och sen, men ska vi helt ärlig, det var någonting bygga trådlösa nät som jag också funderade just på. Det.
Just det, det är ju ett ständigt hett ämne på alla konferenser vi är på när nätet brakar ihop. Det är Patrik Fällström bland annat som kommer att hålla i den sessionen. Så de två åtminstone ska jag säga. Bra tips. Jag tycker det känns som att vi kommer få ett fantastiskt internetdagarna i år. Inte minst för att vi är utsatta för hot ifrån alla möjliga håll. IPv4-adresserna tar slut, nätneutraliteten är ifrågasatt, säkerhetsfrågorna står som vanligt i fokus. Upphovsrätten, allting på något vis så här möts i en kokande gryta på Stockholm Waterfront den 22-24 oktober. Det vill man inte missa. Det vill man inte missa. Nej, be there or inte. Be square. Ja. Så då vill vi egentligen bara säga tack till alla gästerna här. Tack till er som har följt oss där hemma. Tack till .se som arrangerar det här. Tack till fkdv.se som har producerat. Tack speciellt till Ann-Marie. För att du är tack så... Tack till dig, Jocke. Ja, tack till mig. Ja. Följ oss nu. Vi finns på internetdagarna.se. Vi finns på Facebook som internetdagarna, även om du kanske inte tycker det är världens bästa idé. Eller? Jo. Facebook gillar jag det. Älskar Facebook. Ah, schysst. Och så naturligtvis på Twitter. Hashtaggen heter int12. Och med det, ha en fantastisk kväll. Tack. Vi ses.